Alltså, nu kan jag säga, nu är jag riktigt jävla less. Jag gick på gymmet, hade precis börjat springa på bandet, börjat komma över det här med jackan. Nej, men då råkade jag komma åt en knapp på telefonen, så jag raderar alla låtar på hela jävla telefonen utom en. Och visserligen var det en bra låt, men hur jävla kul är det att lyssna på samma låt om och om igen då, resten av tiden man är här. Det känns jäkligt bra.